Vilka livsmöjligheter vi har och hur våra liv kommer att bli, det avgörs i mångt och mycket av våra sociala livsvillkor. Det handlar om saker som i vilket samhälle vi växer upp i, vår plats i det samhället samt vilken familj och släkt vi föds in i och fostras i. Vilka förutsättningar vi har i livet, våra livschanser avgörs till stora delar, men inte helt, av våra sociala omständigheter. att undersöka de sociala livsvillkoren i förhållande till frågor om makt, rättvisa, jämlikhet och representation delar samhällsforskningen ofta in människor i grupper och kategorier. Några exempel på vanliga sådana kategorier är samhällsklass, kön, genus, sexualitet, funktionalitet och etnicitet. Dessa kategorier och deras betydelse i samhället kan vara både ett resultat av undersökningar och en teoretisk utgångspunkt för undersökningar. Personlig identitet handlar i motsats till forskars kategorier om hur vi ser på oss själva, vår självbild, hur vi förstår och uppfattar oss själva den sociala identiteten handlar vidare om vår samhörighet med olika grupper och vilka egenskaper andra menar att vi har genom denna tillhörighet. Vår personliga identitet formas både av vårt eget agerande, våra egna värderingar och av hur andra i samhället ser på oss. Hur omgivningen talar om oss och behandlar oss påverkar alltså hur vi ser på oss själva. Identitet kan både fungera förenande och särskiljande. Identitet kan användas för att, avsiktligt eller oavsiktligt, skapa motsättningar inom och mellan olika grupper i samhället. och Identitet kan också skapa gemenskap inom och mellan olika grupperingar i samhället.